Detroit, inom en snar framtid. Polisen Alex J. Murphy och hans kollega Ann Lewis kämpar för att rensa den förfallna staden från de kriminella element den härjas av. Efter att ha blivit dödligt sårad i tjänsten blir polis Murphy utrustad av OCP med skottsäkra robotattribut av titanium, datorstyrd motor och elektroniska sensorer. Han är den absoluta supersnuten. RoboCop.